Okay. Det här har vi lite visat möjligheter i alla fall. Fixat, men han har... Icke dot. Nej, jag var clean. Ja. Offer nå. Trinketed, Ellen. Nej. Favor down. Divine shield. Bra offner, vi fick bubble. Ja, disarmar. Intimidating shout. Aaaaah! Fan, var den denna är pest? Ja. Nice. Ska jag banka då? Jag blir hotshot. Jag löper. Cinder armor. Gagget. Jag kan gå ut nu. Ja. Nice. Perfekt. Vilken? Trinketed warrior. Fan. Gör dig klar för att gå pallan. Nej, inte fair. Fan, då måste jag vänta. Ja. Er du good? Skal jeg prøve å drikke litt? Ja, jeg er good. Nei, jeg blir plaget. Nei, faktisk ikke. Jeg blinder nå, så går vi på den. Ok. Jeg er feral. Ah, en silence da. Nice. Fy faen, det var nydelig. Fy faen, det er en sånn der, altså, skal jeg klippe.